Det finns många olika spirer, kanske fler än du visste om. Spirer är deilige små smaksförstärkare fulla av vitaminer och pyntar upp en rätt. Knasnes bröd bönnespirer är perfekt i wok och i råkostsalaten. Alfalfaspirer och lökspirer, nydliga salater, bruk massa. Röd och grön shiso och sennepsgräs ger fantastisk farge och smak till alla rätter. Jeg elsker å toppe råmarinert laks med en liten spiresalat, men drysser det like gjerne over brødskiva.